Äntligen är jag liksom hemma och jag sitter här i mitt vardagsrum, ja, matbord, med det här alltså fantastiska ljuset som liksom är så bra. Och jag är så taggad alltså på den här hösten som kommer. Även fast inte sommaren är över så känns det ju faktiskt som det. För att nu börjar man liksom jobba, skolan börjar närma sig, man måste plugga till en jäkla omtenta. Så ja, då känns det liksom som att sommaren är lite över. Men det är okej, för som sagt, jag är väldigt taggad på den här hösten. Se hur, alltså, hur den här kanalen kan växa. Nytt content, nya produkter som kommer släppas. Och ja, det ska bli så roligt och liksom komma närmare er. Men jag känner att det är så svårt att nå ut till er, alla som tittar här på YouTube. För att, ja, det känns som bara så här konstigt forum, skriver community, alla ser inte, alla skriver inte. Jag vet inte, det känns bara så här lättare att kontinuerligt uppdatera på Instagram. Och jag vet att jag tjatar om det, men det är ju liksom bara för att jag vill komma nära er och jag vill att ni ska lära känna mig. Så följ mig jättegärna på Instagram. Så får ni liksom lära känna mig mer och se vad jag gör dagligen i skolan nu framöver, under insparken. Sådana saker. Så det är bara liksom för er skull om ni vill säga. Men ja, ja. I dagens video så ska jag, som ni ser på titeln, ena sidan dyrt, andra sidan budget. Och ja, är så roligt. Och men bara så att ni vet, det här är liksom inte det billigaste som finns på hela marknaden. För att jag har inte allt smink. Det här är liksom billigt som ändå kan likna varandra. I min sminkkollektion. Så jag har ju liksom inte allt smink hela världen. Men jag vet, ni vet det liksom. Så jag, oj, jag skulle göra mina bryn innan den här inspelningen började. Så jag gör mina bryn liksom. Och då gjorde jag brynen och då använde jag den här paletten. Men den är slutsåld. Eller de har typ slutat göra den. Och jag bara, så jag måste hitta en ny palett eller någonting så att liksom ni blir nöjda med det jag gör. Eller vad säger jag? Eller så att ni kan köpa det jag använder. Jag tänker att som ögonskuggsbas så använder jag samma så vi kan se liksom, alltså verkligen skillnader. Alltså direkt med ögonskuggan hur de presterar. För att om man har olika ögonskuggsbas, för det gör faktiskt stor skillnad. Jag märkte det när jag använde concealer som en ögonskuggsbas när jag var i Spanien. Och så satte jag liksom concealer med puder och det såg så annorlunda ut. Och de två ögonskuggorna jag tänkte använda idag, alltså gud mitt hår. Till den dyra sidan är det Modern Renaissance Palette, för det är typ den dyraste jag har. Den kostar 565 kronor. Sen på den billiga sidan så har jag en här från BH Cosmetics, nej, Makeup Revolution. Och den kostar 173 kronor. Så det är otroligt stor skillnad. Det här är liksom, man får ögonskuggor, man får face och grejer. Så ja, det var de jag tyckte hade så här relativt lika färger. Och jag hittade en grej som så här, det här är en som så här gör rent en borste åt den. Man gör så här. Och då ska det liksom neutraliseras liksom. Då kan jag använda samma borste olika paletter och inte förstöra. Jag har ju börjat göra det här med att jag gör mörkt först och sen ljust. Så jag tänker vi kör lite sånt. Så jag har här en short shading från Will Hiccup. Och så tar jag först 70% från Makeup Revolution paletten. Så får vi se hur den presterar. Mm. Jag får verkligen fram pigmenten. Och sen så gör jag så här. Och det försvinner typ. Och så tar vi Cypress Amber från Anastasia. Oj, det är typ samma färg. Vad sjukt. Så imponerad. Så, vi tar Real Girl från Anastasia. Och så tar vi den här i ytterkanten. Och bländar in. Så att den bländar inte jättemycket ut den där kanten. Men vi använder så här igen.
Och så kör vi Tantastic från Revolution paletten. Den är lite ljusare som ni ser. Jag tror nästan att jag ska köra mörkt liksom hela vägen. Så vi går in här igen. Kör vi samma sak på andra sidan. Men ja, det händer inte så mycket. Det är väl också för att den kanske är lite mörk. Men på den här sidan bländar det ut lite bättre. Och jag går in lite med 666 bara för att få lite mer röd. Jag lyckas inte liksom blända ut den här färgen. Alltså superbra. Men det kanske ser bättre ut när jag gör min cat crease som vanligt. Ja, vi tar en annan borste. Gör lite så. Och sen tar vi lite golden ochre. Bara för att få en ytterligare transition här. Och sen tar vi passion fruit martini. Här. Så de är lite annorlunda som ni ser. Så där. Och den här känns liksom lite mörkare. Men det är klart att det blir lite annorlunda. Så vi kör så här. Vi gör en cut crease. Och jag gör ju den alltid med my MAC paint pot. Och nu ska vi se då hur de skimriga skuggorna klarar sig. Så på här, på den sidan, använder jag Vermeer, för det finns en typ lite liknande. Så har min favoritborste och så sätter jag den här. Och det här ser alltid fantastiskt ut. Sen tar jag Glossy. Lite annan färgare. Även fast det ser liksom mer rosa ut än Anastasia så. Och sen sätter jag lite av de här röda tonerna här. Vi kör lite av den mörka färgen så att den inte försvinner. Så. Nu har vi de här två och nu liksom när de är klara så ser det ändå ganska bra ut. Tycker jag ändå. Här har det fallit ner. Inte så mycket här. Eller vad säger ni? Men här är absolut lättare att jobba med, men det blir, men ja, det är väl det att det ser lite konstig övergång där. Men nu kan vi lämna ögonskuggorna, så det känns ju bra. Och till primer så har vi två stycken. Först och främst så kör jag det här på min billiga sida. Och den här kostar 199 kronor. Och den här är så hydrating. Och sen på den dyra sidan så har jag en från Kat Von D som också ska vara en hydrating och också vit. Och den kostar 395 kronor. Men det känns lite liksom lik konsistensen liksom. Men det är lite mer rinnig var den. Jag använder faktiskt inte den från Kat Von D jättemycket. Jag vet inte varför faktiskt. Men ja. Till foundation så har jag, alltså grejen är att det är lite svårt när man är brun. För att man har inte jättemånga foundation som är bruna. Eller så här mörkare. Så, men ja. Till den billiga så har jag då från Milani. Den här kostar 179 kronor. Deras Concealer Perfect. Alltså jag har inte använt den här på så lång tid också. Och jag använder min hicka-borste. Alltid innan jag använder så gör jag så här. För att jag orkar inte tvätta den liksom varje gång. Så får man bort. Får vi se om det här är rätt färg. Det är väldigt svårt att se. Ja, vi kör. Den här är väldigt så här tjock. Jag tror jag tog för mycket. Oj. Och den är lite för ljus. Men vi löser det.
Så jag duttar in det här. Men ganska bra färgmatch. Ja, nej men alltså jag har ju börjat jobba nu. Alltså, eller jobba, men alltså nu har liksom jag har börjat jobba. Ja. Och jag märker att det är ganska svårt efter man har varit ledig att komma tillbaka med så här världens, oh gud, världens energi. Alltså jag tycker att det kan vara ganska så svårt. Och speciellt liksom när det är, alltså då menar jag den här klädesbutiken som jag jobbar i. Att, men det här blir en ganska bra match ändå. Men i alla fall, att folk i rea är ganska irriterade. Det är det som är svårt, att liksom... Det var perfekt! Jag har i färgen sand beige. Nej men i alla fall, så igår så var jag inte den gladaste när jag jobbade. Och jag är rädd så här att ifall jag träffar på någon av er och så ser ni mig i mitt värsta så här när jag är avstressad och bara så här lite irriterad. Annars är jag bara, men gud, som ni är världens bitch i det. Alltså bara så att ni vet, det kan vara så att jag haft en dålig dag bara. Eller så här jobbiga kunder. Så jag är snäll egentligen, jag lovar. Alltså verkligen. Okej, den andra dyra foundationen är då från MAC och den kostar 330 kronor. Så vi får se hur bra den går. Den kanske är lite ljus. Nej, den är också bra. Eller lite... Gud, den här så oxiderar. Så jag tänkte, alltså gud vad perfekt match, då vet jag det. Men liksom så den blir mörkare efter ett tag. Men så alltså, det är det mitt liv går ut på just nu. Att jag kommer jobba ganska mycket. Men jag har sagt till chef, jag bara snälla kan få vara lite ledig. Och vara hemma när jag är hemma. För att det känns som att det är typ först då man så här känner sig ledig. Att man är hemma och liksom inte gör värsta grejerna. Pannan var den här lite ljus. Ja, så jag lyckades med det faktiskt. Det var okej. Så väldigt tacksam till det. Jobbigt med att jag ska ut i håret här. Liksom det ser inte bra ut här. Men det får vi fixa sen med bronsen. Att liksom det blir jämnt här. Jag har varsin sponge. Så jag tänker att jag bara duttar... Så här, så att allting liksom kommer in i huden. Men det ser ganska bra ut. Det är lite mörkare på den billiga sidan. Men det förstod jag ju. Att det här kommer inte kunna bli liksom exakt liksom samma färg. För det är helt omöjligt gummigt hår i överallt. Men jag tycker att båda ser väldigt bra ut. Jag tycker nästan att det här ser lite bättre ut. Men hittills inte jättestor skillnad och toppen bra det. Till concealer så kommer jag använda på den dyra sidan. Eller ska vi ta billiga sidan först? Ja. Billiga sidan har jag en concealer från Makeup Revolution i Concealer Define. Den kostar 79 kronor. I färgen C8. Och så där kan man göra. Ganska skönt. Jag gjorde fel. Det här är för fasiken den dyra sidan. Oh my god. Jag visste att det här skulle hända. Okej, okay, det är bara att ta bort. Nice. Jag lägger på lite för den jag gjorde senast. Så ingen skada skedd. Oh my god. Här är den billiga sidan. Jag får verkligen inte glömma bort den här. Alltså, herregud. Får man en tydlig linje, lite på näsan. Upp här. Och sen på den dyra sidan. Ja, den här kan vara en helt annan färg alltså. Det här är från MAC Pro Longwear. Och den kostar 205 kronor. Och den har en pump så det är inte jättenice. Men då tar jag det på min concealerborste. Den är väldigt gul i undertonen. Vilket jag verkligen gillar. Så ingen skada. Som ni ser, den här är lite mer så här rosa. Så, och så har jag ju två stycken. Kör vi samtidigt. Okej, det var svårt. Vi kör den billigaste först, för att här är man
Det är inte rätt bådhänt. Jag känner att jag måste sätta det här direkt. Men ja, vi skyndar oss. På den sidan tar vi den andra. Så den blir liksom lite ljusare. Och den har lite mer täckning, tror jag. Ja, man behövde nog inte lika mycket som jag faktiskt använde här. Hoppsan. Så nu blir jag jätteblek. Oh my god. Ja, vi fixar det här med bronzer såklart. Och nu ska vi sätta det här med puder. Och jag måste börja med den billiga sidan. Då har jag såklart RCMA. Och den kostar 137 kronor för 85 gram. Så den kör vi där. Pudrar som satan. Sätter liksom lite här uppe också. Så. Sen på dyra sidan så har jag ett puder från LH Cosmetics. Och det här kostar 279 kronor. 9 gram. 85 gram. Så ja, ni fattar skillnaden. Och det här, oj. Det här är lite likt Therese Lindgrens puder. Att det inte direkt ljusar upp så mycket som RCMA gör. Och det ger flashback, Mary. Jag fattar inte varför Translucent Powder måste ha flashback. Men det som är bra med det här pudret är att man får liksom en silkeslen hud. Det ser ut som att man liksom har photoshoppat. Men vi tar bort det här pudret så ska ni få se lite närmare. Som ni ser så blir det mycket ljusare här. Fast jag hade en mörkare foundation, eller concealer som ni kommer ihåg. Men så blir det liksom, nu relativt jämnt. Men här så bara väldigt translucent. Men vi tittar. Nu kanske man inte ser så här svinstor skillnad. Så vi går vidare. Jag tänker att vi kör lite contour. Då har jag två stycken. På den billiga sidan har vi X Contour Kit. Och den kostar just nu 139 kronor. Jag tror den kostar 199 vanligtvis. Så vi kör med lite den där färgen på den här billiga sidan. Vi kör en billig borste till det också. Och bara skulpturerar. Så där. Och jag tycker verkligen att den här är så bra. Vi tar lite här i ytterkanten. Och så har man en cheekbone. Och sen till den dyra sidan så har vi Shade & Light Palette från Kat Von D. Den här kostar 540 kronor. Man får två till skuggor. Men alltså det är dyrt. Men vi tar den skuggan och en dyrare borste. Från Kaja. Och då gillar jag faktiskt den här skuggan mer för att den är inte lika... Den här är mindre kall. Måste jag säga. Så, nu ser jag grå ut. Så vi tar in lite bronzer i det här. By the way, jag hittade den här borsten. Den låg bara i ett annat fack. Alltså så himla dålig. Vi kör den billiga sidan. Och den kostar 99 kronor. Och det är från H&M. Och den ser ut så här. Också väldigt kall. Så vi duttar in den. Och så att jag liksom börjar matcha lite min hudton här. Eller min resterande kropp. För att det är inte bra. Att man har alldeles för stor skillnad på hud och ansikte. Sådär. Det ser bra ut. Och på andra sidan tar vi Hoola Benefit Bronzer. 435 kronor. Alltså det är sjukt dyrt. Och att det är så många som köper den. Tycker jag också är sjukt. Nu ser det ut som att jag har använt den mycket. Men jag har typ inte ens gjort det. Men jag har ju haft den ganska länge. Jag tror att det är det.
Så. Ser lite smutsig ut här i pannan. Jag ser att den här är lite så här rödare ton, den bronzer från H&M. Vi kör lite liquid highlighter först och främst. Och då har vi först från, på den billiga sidan har vi från Boho. Och den kostar 80 kronor. Helt sjukt billigt. Så vi droppar på. Lite sån, tar vår sponge. Och duttar in. Hoppas det här blir bra. Jag brukar inte ta den här i det här steget. Nej, det brukar jag inte och det blev inte så. Oh ja, det här fixar sig med powder highlighter. Men jag tänkte liksom, nu har jag ju två. Så den här var liksom, det torkade väldigt snabbt. Den är lite bättre on its own. Men vi kör Cover Fix. Och den kostar 455 kronor. Och jag använder aldrig den här heller. Det här var lite lättare att applicera. Dock se att så här foundationen under släpper lite. Så ja, blev det här en fail igen? Jag vet inte. Så där har den släppt lite. Så jag tror inte man ska använda den här över. Eller? Det ska man ju typ göra. Gud, det här blev ju inte bra. Märks det att jag har varit lite så här borta? Vilket gör att jag liksom inte är lika så här. Jag vet inte, känns som att jag har tappat lite skill så här. Men jag kör lite billig highlighter. Och här har vi en från H&M. Och den kostar 129 kronor. Very good. Så tar jag en liten, där är borsten från Morphe. Och så sätter vi den ovanpå förhoppningsvis. Liksom räddar det här lite. Ser ni vad fint. Nu ser det bättre ut på den sidan i alla fall. Här ser det väldigt konstigt ut. Vi kör en highlighter från Joair. Och den här kostar 218. Så det är inte jättestor liksom, prisskillnad. Den är så fin. Men nu måste vi ha rouge för att nu börjar det se alldeles för grått ut här. Så på den billiga sidan så har vi en rouge för 145 kronor från Milani. Och jag gillar att vara väldigt så här rosig på sommaren. För att jag, man är ju lite så här rödtonig. Så jag tycker att det blir alltid ser liksom mer naturligt ut om man har rätt mycket rouge. Vi tar bort lite på armen. Sen på den dyra sidan har vi från NARS. I Orgasm, den kostar 340 kronor. Så dyrt. Den känns lite mer såhär lila. Och den är ju skimrig, som ni ser. Så hela min kind. Jag vet inte vad jag tycker om det. Man kanske skulle ha den här som en highlighter. Alltså gud, ser ni mitt ansikte till lite så här för glowy typ. Det här får bli som det blir liksom. Vi kör lite ögonskugga. Jag kör på. Tyvärr har jag bara en skugga för eller en mascara för tillfället. Ska prova med lite teleskopik nu när jag kört Kaja nu 1000 år. Se om den här ens. Ja. Nej, gud. Jag har inte testat den här sen när jag köpte Kaja. Jag inser nu att den här ger inte lika mycket volym. Jag vet inte. Men jag älskar fortfarande teleskopet. Så wow, vad fint det blir. Jag tror att den är lite slut. Så det blir ju lite problematiskt. Vi måste sätta lite highlighter här vid ögat. Så jag tar highlightern från den dyra. Så här. Och sen den billiga H&M.
inte alls lika pigmenterad, men liksom fin ändå. Och jag faktiskt, jag ska beställa dyra, eller billiga lip liners. Här är bara en från MAC. Och så har jag två stycken, tyvärr från utlandet. Men det här är då, oj vad den ser konstigt ut. Det här är då Kylie's Malibu. Så vi tar den på den dyra sidan. Den kostade $29. Gud vad den passar bra till den här ögonsminkningen. Och på andra sidan har jag en från Colourpop och den här kostar $7. Sådär, jag tänker väl att jag släpper ut mitt hår så kommer jag tillbaka sen. Det här är då sminkningen. Och vad ser bäst ut? Jag tycker faktiskt verkligen att budget ser bättre ut. Vi tittar lite närmare här. Ögonskuggan. Det ser lite sådär ut. Nu ser det ju bra ut liksom när allt är klart. Men det var absolut lättare att jobba med den här sidan. Hur ser övergången här? Är mycket bättre än där. Alltså jag är väldigt så kall i ansiktet. Och det kanske är just för att så här, jag inte valde typ en supervarm bronzer. Och att, ja, men vi går igenom allt i alla fall. Foundationen ser just nu alltså typ lika bra ut. Ja, men jag gillar färgen. Jag vet inte, de är bra båda två skulle jag säga. Det är under ögonen, här ser vi liksom att det är lite mer ljust. Och här är lite mer så här vanligt neutralt. Och det är väl just för att Infinity Powder är helt och hållet translucent. Medan det här alltså ljusar upp lite grann. Vilket jag gillar. Men jag tycker att det ser bättre ut att porerna syns mindre på den, den syns mindre där än här. Och det är väl nog för att rougen hade så mycket glitter i sig. Så att liksom porerna bara, pff, att de blir helt upplysta. Så man kanske ska hålla det där. Och sen är den väldigt lila. Och det har jag typ aldrig använt tidigare. Medan här är den liksom mer rosa och peachy. Vilket jag tror framhäver, jag menar, att jag ser bättre ut nu på sommaren. Än kanske en mer lila, jag vet inte. Och som ni ser så lyser hela min kind. Läpparna känns exakt likadana. Gud vad mina ögonbryn är ojämna som alltid. Så, alltså jag är jättenöjd med båda sminkningarna. Att det liksom ändå blev snyggt till slut. Alltihop. Och på den billiga sidan, allt det här kostade, men gud jag vet vad jag har glömt. Jag skulle sätta på sån här. Ska vi göra det? Nu vet ju ni hur det ser ut så här. Så sätter vi på lite liquid eyeshadow. Så vi kör här från Stila. Den, jag har inte kollat upp. Jag, så här mycket kostar den. Så jag använder en borste. Och så sätter jag det här. Så fin. Den är så glittrig. Men också så dyr. Och här har jag en från Kix. Som inte är lika glittrig. Men den har typ samma färg. Och den kostar så här mycket. Wow. Också så fin. Men ger liksom lite annorlunda. Så vi går lite närmare. Ser ni att där är det otroligt mycket glitter. Men där är sett sheen. Men alltså så snygg. Så det känns som att den här videon blir liksom 3000 år lång. Men det är nog okej, tänker jag, för er. För att nu är vi äntligen tillbaka här i Sverige. Så ja, just det, priserna. Så hela den här sidan, den billiga sidan, kostar 1429 kronor. Och ni bara, men det är ganska mycket. Ja, det är ganska mycket. Men då har man ju allt. Och den här dyra sidan, 4052 kronas. Helt sjukt faktiskt. Så ja, skriv nedan vilken sida ni gillade och ni kan jättegärna skriva era favoritbudgetprodukter så att jag kan liksom införskaffa mer.
Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, att ni då gillar och prenumerera jättegärna på min kanal, det vore jätteroligt att ha dig med här. Följ min Instagram som jag sa tidigare. Ja, så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, så ses vi nästa. Hejdå!